målchans. Pitter med misslyckad diagonalpass till mot Valorani. Och så ett läge nu för Timrå. Olofsson! 3-1! Jakob Olofsson! Fast vi tar Häggström. Labois. Bra läge! Och här är Olofsson som gör 1-2! Timrå tar ledningen på nytt! Och han inte går många sekunder mellan målen. Pucken är bra det. Hardegård. Letas skottalternativ och det kommer där. Vilken smäll. Vilket avslut och vilket mål utav Jakob Olofsson. Spelar ju förra säsongen i Vimmerby. Här kommer jätteläge för hemmalaget och det är kvitterat. Det är kvitterat. Och då tar man in Dahlén såklart. Framför målet finns Olofsson, Hollander och läge och mål 2-2. Hollander gör sitt andra. Olofsson till Zetterlund i ribban. Fabian Zetterlund med ett fint läge för ett ledningsmål för Timrå. David Lindqvist, ja, här kan det gå undan. Tar en ganska lång resa på egen hand och blir av med pucken. Åh, han gör bra. Ja, han gör det. Werner räddar. Dahlén bra till Olofsson. Och så spelar han bra också till Hardegård som kan skjuta. Timrå får kontroll. Här finns läget. Bra spelat! Och så missar Dahlén. Gallo spelar in och det är riktigt farligt där i mitten. Ska Molinde kunna skjuta nu? Han spelar ju suverän till Olofsson. Kommer Jakob Olofsson. Får Kalle Johansson emot sig. Johansson vinner den lilla duellen. Och så Dahlén och så är det jättenära att Olofsson... En utvisning att vänta. Det är Dahlén som släpper pucken. Dahlroth, Dahlén. Det är fortfarande Dahlén. Vilket drömmål! Olofsson! Vilket underbart hockeymål! Och det är... Olofsson! Och då kommer 4-0 för Timrå. Jakob Olofsson. Oskarshamn. 35 sekunder kvar i detta numerära underläge. Viktigt skede av matchen. Olofsson tar in pucken och returen i mål! Ja, den passningen är bra till Jakob Olofsson. Här kommer Gallo, han gör det fint. Gallo, det är 1-0. Det är Lavois som levererar första målet i matchen. Timrå tar ledningen. Förhindrar honom. Jakob Olofsson. Till Persson. Olofsson, och där sitter kvitteringen. Det är... Säsongen i den efterföljande slutspelserien slutade de näst sist. Och där tog säsongen slut. Och nu kan noll in i slottet. Hardegård finns på andra sidan. Här kommer skott, här istället retur. Och där är det jätteräddning från Fransson. Och det är Olofsson. Och den går utanför. Timrå igen då. Här kommer Olofsson, 17-åringen. Ja, den trillar in på något vis där. Och så har vi Jakob Olofsson då. Han har chans att avgöra det här nu om man sätter den. Och det gör han! Timrå tar extra poängen, vinner totalt 3-2. I want to ask you about a couple forwards, and the first plays for Timrå, Jakob Olofsson, and he's got some size and he's putting up some points. Tell me more. Yeah, Olofsson is an intriguing player. He's a center with pretty typical size. He's a really smooth skater with high level hockey sense. He's skilled and has a great release on his shots. He's very responsible two ways, takes his defensive duties seriously, but I'd like to see more from him offensively. He's playing against men in Allsvenskan, as I said, is a second tier Swedish league, and he's been doing it well so far. I thought it was a bit underwhelming at the Ivan Linke, but you could see flashes of great play. I think that's a big thing with Olofsson as well, his consistency. It's something else to work on, because some nights he just leaves you wanting more. And I think he has all the tools to be successful, but ultimately it's up to him to put the work in and just find a way to be consistent, shift in and shift out. 0-0 efter tre spelade perioder, men det är ett drömläge för Timrå här nu. Som du sa, Olofsson in i spel. Dahlén. Hollander. Lavois. Och där kommer målet! Och vem gör målet? Vem gör målet?
mål. De har inte gjort ett enda led. Ja, jag är inte riktigt säker på att Dahlén var på den här pucken. Jag tror nästan det är motorförsvaret som ser in där. Men titta där, på Dahléns aktion. Jag har sett den så många gånger och han går bakom målet. Bort. Här finns läge. Bra läge. Han spelar också där Kinnvall. Här kommer Larsson och skjuter styrning i mål. Timrå är rätt efter. Det är väl Olofsson som är framme. 9.30 på klockan. Olofsson. Dahlén. Olofsson igen. Försöker hitta. Den pucken letar sig in i mål. Den letar sig in i mål. Är det Dahlén som styr in den här passningen ifrån Olofsson? Så är det. Nu Johan Persson då som är framme här. Jeremy Boys Rotevall kvitterar. Här kommer skottet och räddning. Dahlén på returen. Dahlén igen. Och här. Mål! Mittenplacering ungefär i HockeyAllsvenskan i spel i nummer 1. Överlägg här! Och här då. Bra ingjort. Ja, det är fint. Det är mål. Johan Persson. Så väldigt nära att bli målskytt då i sin som kliver upp. Så styrningsläge framför kassen två gånger. Bravaden att göra mål efter 8 sekunder. Skottet ifrån Dahlén. Det är bekymmer för Engs. Dahlén med fin sikt därifrån. Den passen går åt där. Dahlén är bort. Hanse ser där räddar. Oh, vad fint spelat. Hollander. Man får någon lugn och ro här. Olofsson, Hollander. Nu har man fått upp passningstempot. Hardegård, Johan Persson, Hardegård! Och det är Hollander! Olofsson, Larsson spelar vidare för Alexandre Lavois. Lavois spelar Dahlén i bortre. Det är så det brukar gå till. Här är det bra droppat från Hollander och på returen. En slapp retur och då kan Olofsson erövra pucken för Timrå. Här är helt öppet och det är väl 1-0 för Timrå. Som är huvuddomar, Leksand i vitt. Och det är Timrå som är framme med Jonathan Dahlén i rött. Och Dahlén får jätteläge och ram på rädda. Vilken chans efter bara några sekunder. Det är ju 15 sekunder och det blir en kontra. Och till Hardegård. Olofsson igen. Och så försöker Hollander och där är Lavois. Och gör 2-0 för Timrå. Johan Persson. Vann pucken utav Persson. Olofsson. Karlsson försöker gå någon gallor där. Och så är det Olofsson som ger 3-0 för Timrå. Jakob Olofsson efter gallos förarbete. Och gästerna i en tremålsledning. Olofsson får loss pucken. Olofsson skjuter på Jönsson och pucken går i mål. Returen slås i mål. Det är 2-1 för Timrå. Oh, vad tyst det blev. Men, där kommer en snabb. Pålsson på väg framåt. Där kommer han kastar sig. Didrik Strömberg kastar sig och bryter. Istället är det Olofsson som skjuter. Mål! Spela i SHL. Timrå är tillbaka. Timrå är i SHL.